konstigt. På typ 80 någonting i parallaxen rätt på den här. De är fina, va? Jag skickar tre skott om att få den andra pricken jag satt upp. Ja, nu ser vi 100 meter, 3 A max, 180 grej. Säger jag. 40 grej. Fan vad du låser upp det. Ja, jag ser. Rätt bra höjd. Hål i hål, vet du. Åh, kanske det blir. Den är ner att man blir. Det är dragen här. Jag gillar inte de stoppen här. Du laddar ett helvete. Ja. Jävligt fint. Hur ska man göra egentligen? Ja. Inom en inkrona liksom. Jävlar vad fint den här går. Den går jävla nice. Ja, det kolla här, först den. Och så vrider jag in och satte där. Det blir jävligt fint. Ja, en utmaning. Det blir gött. Nu kör vi. Du rycker konstigt på avtryckarna då. Igår när jag och Mattias sköt så sköt vi olika med luftgärdet. Ja, vi sköt olika. Vi sköt liksom. Han sköt tre skott lågt, jag sköt tre skott högt. Han satt liksom ändå inom, alltså. Ja, det var ju inom hemkrona liksom. Men... Ja. Vi ser. Fan vad lite den inkronan är egentligen. Jag måste zooma ut lite, jag måste se var den hamnar liksom. Vad är det? Ja. Och jag tror den hamnade så jävla gött. Jag tror det är så jävla fint. Den blev liksom så jävla utdragen i inkrona liksom. Var landade den då? Jag måste bara gå och kolla bara. Innan jag tappar bort den. Den låg så gjorde den. Och där tog den. Det är rätt sannolikt den då. Det är fan bra då.